Förra veckan var det Hollywood-hunken Dolph Lundgren som stal svenska folkets hjärtan med sitt häftiga mellanaktsnummer i Örnsköldsvik. I den andra delfinalen i Sandviken ska hyllade Glada Hudiksteatern axla den manteln. Ja, det känns bra för att vara med här nu då. Tycka om scenen i alla och ta det lugnt och sådär då. 130 000 människor har sett Glada Hudik-teaterns bejublade Elvis-föreställning och succén har nu tagit dem hela vägen till USA och Broadway. Det var så att vi ville ta steget vidare. Vi hade gjort Elvis och sålt nästan 130 000 biljetter i Sverige och då ville vi göra en ny utmaning. Och vi vet ju att vårt arbetssätt är väldigt populärt i andra delar av Europa och vi ville sprida det över hela världen och då tänkte att börja med USA kanske är det bästa. Ni gick ut hårt med en gång. Ja, vi måste ju det. Liksom. Man måste ju våga ta det här steget. Fast man har haft några sömnlösa nätter. Det har man ju. För gruppincheckningen i USA, den kommer att bli inte som kommer att gå till världshistorien. Vad ser du mest fram emot att åka dit? Ja, träffa lite vänner och sånt där då. Så då, sen har jag en ishockeylag som kan... målvakt som jag tycker mycket om. Mats Melin blev rikskändis för sin roll i ICA-reklamen och plötsligt pratade alla om ICA-Jerry. Nu ska han tillsammans med resten av gänget ta över Göransson Arena i Sandviken. Förra veckan, Mats, så var det ju Dolph Lundgren som mer eller mindre ägde showen. Vad tyckte du om hans framträdande? Det var jättekult kan jag säga, men nu ska jag spöja skiten av han igen. Och det är ingen tvekan om vad Mats Melin har siktet inställt på. Att bräda Dolph och glänsa med sina egna karatekunskaper. Dolph, i lördags hade du din stund i rampljuset. Nu tar jag över.